Välkommen till Monster i naturen. Här är jag igen. Idag ska vi prova The Doctor. Det är alltså Grand Prix-föraren, mästaren Valentino Rossi. Niofaldig världsmästare. Det är han har de tagit fram den här. Det ska vara deras snabbaste monster någonsin. Då fattar jag inte vad snabbaste betyder. Kommer jag bli snabbast när jag dricker den här? Eller vad händer? Smaka den då. Hur luktar den? Ohohoho! Lukten är 10 poäng direkt. Det är så här citrus, smält isglass i barndomen. På den tiden mycket smak och färg var godkänt. Åh. Smält isglass från 70-talet. Så smakar vi. Fan, den levererade inte samma som den lovade. Man anar bara det där. Om den hade varit lika kraftig i smaken som i lukten av den där grejen, då hade den här ju varit grym. Ja, då återstår det bara att se hur snabb jag blir. Pissipis! Har du lärt dig lite robot skills, va? Nu blir vi målvakt! Fan, så var du rädd där! Du räddar den! Ja. Vad kör du då? Kom igen nu, kom igen nu! Så spårspelad hund! Vilken svårspelad hund! Ha! Här har jag dig! Tack! Se! Är det hörna nu? Vilken galning. Fem år. Passa då. Passa då. Dribbla då. Dribbla då. Ska vi se en sån tar. Ska vi se en sån tar. Dansa! Dansa! Fotbollag! Kom igen då! Spela boll! Spela boll! Jag ska inte hålla på med resa där! Ja, ta en liten teckning här! Du kan ta teckningarna till sig! Jag ska runda dig för den blir där. Så. Fajmål! Fajmål! Ja, du har inte en chans. Du har inte en chans! Hej och välkommen till Monster i sängen. Ja, det brukar ju vara så här att när jag glider ner på lanthandeln så kommer det ofta fram brudar faktiskt och tjatar om monster. Killarna de är med på glass och godis och sådär. Och nu sist då var det en
tjusig blondin faktiskt. Som sa att jag absolut, absolut måste prova den vita. Och vi surrade en stund och kom fram till att det är ändå en zero. Den är no sugar. Men den skulle nu vara så bra. Enligt den. Och jag håller ju på att leta vilken som är den som wake me up before I go go. Så att jag tjackade den. Nu ska vi se vad den går för. Så vi tar fram Monster Ultra Energy White. Och den. Jag vet inte vad den luktar. Någonting. Kemikalier. Det smakar som en läsk. Lite Fanta, så det är nog någon apelsin i den och sådär. Jo, som vanligt kollar vi om den piggar upp mig. Peace and love, hippies! Jag fick en beställning på ett handtag med fågelhuvud till en vildmarksstekpanna. Och idag så tror jag jorden så. Fågeln. Och pannan. Ja, men då testar vi väl lite mer energidrycker då. Eller i alla fall jag. Jag vet inte vad ni testar. Den tjusiga blondinen som rekommenderade den vita monstern. Som inte var någon jävla bra. Hon har jag konfronterat och sagt, hörru du. That shit didn't work. It didn't do anything for me. Hon två gånger nu sagt att Celsius Peach Vibe Limited Edition. Det är det shit. Vad jag sagt, vet du. Det har redan gått till den punkten att jag litar inte på det här. Jag ska ge ditt jäkla tips. En try out. Men om jag inte blir nöjd med det här så kommer jag att konfrontera dig. Jag säger, hon bara. Nej men typ. Kom igen. Ja men. Jag sa att det här också inte är. Funkar någonting så. Då är inte hon någon rådgivare längre i mitt liv. Så är det. Men nu kör vi. Celsius Peach Vibe. Jag har aldrig provat en Celsius. Jag vet inte ens vad fan de pysslar med. Limited Edition. Riktigt bra persika. Nästan aprikoskräm luktar han. Barnmatsburk. Ja, smaken är bra. Man känner om det flimmer håren på ytan på persikan. Utom det. Persikasmaken är smack bam.
Det var riv i kolsyran. Kall var det, men det kan man ju inte ge credit till de här. Det är ju kylskåpet. Ja, men det här, jag känner det nu. Den här kan man ju köpa igen. En viss blondin har just räddat sitt anseende i mina ögon. Den här. Okej. Jag rekommenderar Celsius Peach Vibe. Hur bra och hur pigg jag blir kan jag väl säga vad någon annan gång. Den tar vi, sa polisen. Pissipis. Den tar vi, sa polisen. Pissipis. Thank you.